välkommen till CAD del 3. I den här filmen så ska vi lära oss hur man ritar ut en kronbrytare. Och givetvis så ska vi rita ut också ledningar, centralen, kopplingsdosa och komplettera ledningarna med ledningsmarkeringar. Alltså hur många trådar som går i rören. Ni som vill ha lite mer kött på benen, hur det ser ut när man kopplar en sån här brytare och sånt, kan alltid gå in på filmerna som handlar om inkoppling. Och där kan ni se utförligt hur man gör när man kopplar sån här brytare. Och givetvis så måste man vara behörig för att kunna koppla brytare så att man vet vad man gör. Vet man inte vad man gör så kan det faktiskt förorsaka stor skada. Men i den här videon i alla fall så ska vi gå igenom hur vi ritar ut de här sakerna. Och vi börjar med att vi placerar ut först en central. Och centralen hittar vi alltså högst, längst till vänster. Och vi tar den som är ifylld. Och tar vi en central som är ifylld så vet vi också att det betyder, det symboliserar alltså att den är infälld i väggen då. Så jag tar den där centralen och jag placerar den här. Och är det så att ni tycker att jag vill inte ha den där, nej, då visste ni ju sen förra filmen att då kunde ni göra så att antingen gick ni upp på ändra och tryckte på flytta, eller så skrev ni in M. Och då skulle bokstaven M komma ner här, alltså M som move. Och så ringar ni in objektet för att flytta. Annars kunde ni också högerklicka på centralen som jag gör nu. Och välja där flytta. När man högerklickar så har man inte så många alternativ som ni ser här, va. Man kan välja mellan radera, ersätta, infoga, flytta, kopiera och radera objekt. Och ta egenskaper och länka dokument. Mer än så har ni inte. Så att det kan ju vara bra att försöka bredda sortimentet, vilka verktyg, hur fler verktyg som ni har till ert förfogande, desto lättare går det också att rita så. Men jag väljer alltså flytta och jag flyttar upp den lite högre upp, centralen upp här ungefär. Och jag väljer också att jag ska sätta min brytare här sen. Och det gick vi igenom filmen innan, varför vi placerade en brytare på den här sidan av dörren. Och det var ju på grund av att man placerar ju aldrig en brytare där man har gångjärnen bakom en dörr. För ändamålsenligt så är det ju lättare när man öppnar dörren att brytaren ska finnas tillgänglig precis i handtaget, va. Och i mitt fall så väljer jag att placera den här. Det går också att placera en brytare på den sidan, men jag tycker att brytaren alltid ska vara i samma rum som man tänder också. Så jag placerar den där då. Och innan jag placerar den där så kommer jag sätta ut en kopplingsdosa. Därför att när man ritar en ritning så är det alltid det första som kommer närmast väggen. Det är det som, när det handlar om apparater, som placeras i högst upp på väggen. Och kopplingsdosan ska ju alltså vara högst upp på väggen, va. Och då är det så här att kopplingsdosan sätter vi ut på grund av att kablarna ska ju förgrenas i den här kopplingsdosan sen, va. För att gå ut till respektive armatur. Men också för att det ska komma in från centralen, va. Till kopplingsdosan som sen ska gå ner till kronbrytaren. Som bryter respektive tändtråd eller fas så att det går ut i tändtråden. Så jag gör så att jag går hit och så väljer jag en kopplingsdosa och den ska ju vara infälld i väggen. Och så då visste ni att vi tog, när vi ritade det här, att det var alltså ett hack ifrån väggen, va. Alltså ett hack ifrån väggen. Och då sätter vi den här. Och när jag satt ut den så går jag för att hämta strömbrytarna. Eller strömbrytaren, rättare sagt. Och då var det ju en kronbrytaren. Och det här är ju symbolen för kronbrytaren, va. Och då trycker jag på den här. Och placerar ut den här. Är det så att jag skulle vilja flytta på den, då kan jag ju som vanligt ta ner den lite till. Eller
ta upp den lite till också. Så. Då har vi alltså satt ut centralen, kopplingsdosan och brytaren. Och då saknar vi alltså ledningar och två armaturer. Och då kan vi göra så att vi placerar ut armaturerna först. Och då tar vi, vi skulle kunna placera ut lysrörsarmaturer. Och då ser vi alltså symbolen här nu för lysrörsarmatur med tre stycken ljuskällor i sig. Alltså den här tre strecken som går emellan de korta strecken betyder alltså ljuskällor. Och i det här fallet så är det en lysrörsarmatur med tre ljuskällor som vi placerar ut. Då trycker vi på den och då får vi välja här nu hur många lysrör vi ska ha. Jag väljer att ta en med en ljuskälla och så trycker jag på OK. Alltså jag väljer standard och trycker på OK. Och antal och längd och effekt, det låter bra. Lägger ut den här sen och jag väljer att placera den ungefär här. Och sen den andra armaturen, den väljer jag att placera ut ungefär där. Jag tror jag flyttar på den här lite längre in också så att det blir lite mer estetiskt. Nu är det ju så att när man håller på och placerar ut lysrörsarmaturer eller armaturer generellt, det spelar ingen roll om det är spottar eller vad det kan vara för armaturer, så måste man egentligen helst använda sig av ett beräkningsprogram. Det finns ett ljusberäkningsprogram som heter Dialux. Det använder man som konstruktör, elkonstruktör, för att kunna räkna ut vilka armaturer man ska ha, vilken styrka på armaturer och vilken höjd man ska placera dem också för att få rätt belysning i rummet. Så alltså en ljusberäkning gör man för att sen veta vart man ska placera de här armaturerna korrekt. Jag har ju hoppat över det eftersom jag går ju bara in på den här videon, eller den här videon, hur man ska rita ut estetiskt rätt apparater och armaturer. Då fortsätter vi. Då är det alltså ledningar och ledningsmarkeringar som saknas. Då går vi upp till rita och så kan vi ta linje och så drar vi ut en linje ifrån centralen. Och då vet vi att det var ett hack ifrån väggen. Då kommer vi dit. Och sen 90 grader ner och så går vi ner till brytan också. Då har vi alltså gjort det så att flytta på den här så att vi får centralen. Så där. Jag flyttar upp den lite till. Sådär. Då har vi alltså ledningen som går ner nu till kopplingsdosan som sitter i kontakt med brytaren, kronbrytaren. Och då ser ni alltså att det har varit raka streck, va? Och sen ett hack ifrån väggen. Här, va? Ett hack ifrån väggen, kopplingsdosan, ett hack ifrån väggen. Och nu är det så att vi ska gå ifrån kopplingsdosan, där det är där det förgrenar sig, och så ska vi gå till armaturen. Och då ritar vi ut det på armaturen, va? Då ska vi se. Ett hack. Och så in i armaturen. Och så gör vi likadant med nästa också. Rita linje. Och så kan vi gå åt det här hållet också. Och nu har vi kopplat alltså in två stycken armaturer. Och det enda vi har kvar nu är att sätta ut ledningsmarkeringarna. Nu är det ju så här att vi måste komma ihåg en sak. Att ritningarna ska ju vara estetiskt ritade. Lättläsliga. Det betyder alltså att i verkliga livet när en montör, en elektriker, gör den här installationen, så behöver ju inte kablarna gå exakt som konstruktören har ritat. Utan det kan ju gå snett över.
Det kan ju vara ett undertak som det är till exempel, som det inte framgår ifrån den här ritningen. Alltså det kan ju vara undertaksplattor eller någonting så att man kan sätta rör som går snett direkt ifrån, alltså fågelvägen direkt till armaturen. Och hur det kopplas in i armaturen också framgår ju inte från den här ritningen som vi ser här, utan det enda man ser är ju att ledningarna kommer in på sidan av armaturen, men i verkliga livet så kan de ju komma in. Det kan ju vara armaturer som är dikt på taket, alltså ett undertak, så att de kommer in i mitten också. Eller att de kan vara klamrade. Så att, vad heter det, hur som helst, en ritning ska vara lättläslig också ifall den inte 100% dras på exakt samma sätt som det är ritat. Då är det i alla fall att det vi behöver nu är ledningsmarkeringar. Och då gör vi så att ledningsmarkeringar hittade vi alltså på rita. Och då gick vi till ledningsmarkeringen här, va? Och då ska vi se här, ifrån centralen till kopplingsdosan, då ska vi alltså ha en jord och en neutral, eftersom armaturerna behöver ju jord och neutral, va? Jord och neutral och en fas, va? Då ska vi se, alltså en fas plus en neutral plus en jord. Då sätter vi ut det. Och då placerar vi ut estetiskt också, lättläsligt. Och till kopplingsdosan så går det ju ner sen en fas. Och så kommer det upp två stycken tändtrådar, va? Då ritar vi dit det också. Ledningsmarkeringen. Och kopplingsdosan behöver ju varken neutral eller jord, va? Så därför sätter vi bara ut tre ledningar. Alltså en fas som går ner och två stycken den trådar som går upp. Så. Och sen ska vi ju rita in ledningsmarkeringar till respektive armatur. Och respektive armatur ska alltså ha en tändtråd och en återledare och en jord. Och då sätter vi ut det. Så. Så nu har vi gjort en komplett ritning med ledningsmarkeringar hur en kronbrytare tänder och släcker två stycken armaturer här, separata armaturer, och vi har också satt in en central. Då är det inte så mycket som saknas här, utan det kommer bli mer och mer avancerat för varje ritning som vi gör, som vi bygger på mer och mer. Och i det här fallet så ser ni ju här att det är bara en ledning som går ut från centralen, alltså det är ju bara en gruppledning som går ut här nu, va. Så teoretiskt sett, eller ja, praktiskt sett i det här fallet, så är alltså den inkopplad kabeln nu på en säkring, eftersom hela den här går ju på en grupp. Tack så jättemycket för mig idag, och är det några frågor så glöm inte att höra av er med dem.